allihopa och välkomna till en ny video här på kanalen. Och idag så är det ett Rögle säsongsläge. Vi är tillbaka. Och som ni ser kommer vi alltså att spela eller simulera mot Malmö. Sen kommer vi spela en period mot HV71. Simulera mot Örebro och spela två perioder mot Luleå. Så det är två bortamatcher vi spelar idag och simulerar två hemma. Och jag skulle bara bestämma att jag kommer att göra slutspel. Slutspel kommer vi köra livestream på varje, till exempel en kvartsfinal. Blir det en livestream med alla matcher. Så möter vi Malmö i kvartsfinal någon gång, så kommer vi spela alla de matcherna i en livestream. Och då kommer jag säga i den videon att ja, okej. Okay. Så lördag klockan 6 kanske så. Ja, i alla fall vi ser att vi ligger under mot Malmö 4-2. Vi ser att vi förlorar den matchen med 5-2. Det är... Sjögren gör båda målen för oss, vilket är bra. Persson, Storm, Olofsson, Görs och Händemark gör mål för Malmö, vilket är dåligt för oss, men ja. I alla fall, då går vi in mot HV71 och vi kommer att spela den här tredje perioden. Och om det är något ljud i bakgrunden så säkert, ja, det är inte riktigt ensam hemma. Så att, men jag ska försöka se till så att det inte är några ljud i bakgrunden. Så, vi möter HV71. Vi ligger 11:e plats. 7 poäng. 5 matcher. Okej. Okay. Och vi ser att vi ligger under mot HV. Med 1-0 när vi går in. Mot HV71. Bortaplan. Sista perioden spelar vi. Vi så kör vi nu och så vinner vi den här matchen. Kom igen nu, gubbar. Vi jobbar lite då. Så man inte bara låter dem spela på utan vi pokecheckar och här på jävla vad man nu gör. Ja, kom igen, Britain mot Unity. Jag tänker faktiskt att det här var ett rätt kul säsongsläge så jag kommer spela in ett avsnitt nu. Så kanske jag spelar för oss. Vad som inte gillar för oss. Widing. Skottläge. Håller i pucken. Bristet. Side to side they go, trying to spelar till Widing. Spelar till Bristet. Gunnarsson räddar den. Det kanske är viktigt att kvittera den här matchen. Om vi ska ta 3 poäng så är det viktigt att kvittera den här matchen tidigt. Här. Så kan vi göra mål tidigt och så kan vi... Ja, vi har förlorat våra 2 senaste matcher, alltså mot Malmö. Så förlorat. Mot Frölunda, där dock var det på övertid, så där fick jag en poäng. Just nu förlorar vi denna matchen, då ska vi se till att det inte blir så. Så spelar tillbaka till Elvenäs som lägger om backhand. Första, utan att spela bollen. Curran. Jo, skjuter i mål! HV71 gör mål. 2-0, deras första skott. Det är det jag säger. De måste... De får inte få sådana lägen, för att då gör de mål. Och då blir det dåligt. Ja. Bra takeout. Shira. Håller i pucken. Jag vet inte vad man ska göra. Spelar Mattsson. Så spelar runt kassen till Olle Lis som går på avslut. Nils Höglander. Spelar till Olle Lis. Som spelar till Cody Curra. Som spelar till Craig Shearer. Som blir tacklad. Mattsson. Craig Shearer. Vi får inte undan pucken. That's a solid hit. Nowhere to lean against the boards there. Lehtonen, Ljung, som gjorde målet för HV71 nu. Törnberg och går in för en tackling, vi vinner på bra spelat. Nummer 44, Olle Lis. Turesson, håller i den pucken väldigt bra. Han spelar in och på mitten, gör inte det. Istället åker han och passar till Berglund som skjuter 3-0 för HV71. De får lägen där de har framåt mål, kan åka och lägga in den i krysset gånger 2 i den här perioden. Dock känns det lite surt att de har 2 skott och de gör 2 mål. Vi har liksom, om man kollar statistiken, denna perioden kan jag inte säga, men 16-23.
Jag menar, denna perioden känns det som att vi har pressat lite mer. Det känns som att det var deras andra skott den här matchen. Tror jag. Renström, som är väl med i gymnasiet, tror jag. Kommentera vad ni tror Sverige kommer komma i junior-hockey. Jag tror att det inte blir, alltså nu har man inte sett truppen än. Men vi, alltså det finns en del spelare som typ Dahlin Pettersson, jag vet inte om de får med igen, jag tror det. Eller de borde få vara med. Som kan få Sverige att vinna. Och sen har Rögle några... Kommentera om Rögle, det skulle vara Elvenäs i så fall. Kanske för Glander också. Förresten hörde ni att Cody Curran i Rögle kommer att spela kanske VM på Kanada om inte de får ihop tillräckligt mycket. NHL-spelare bristet med till Widing. Brännström, 5 minuter kvar. Syn med den vilken propp. Arnelöv. They have had an outstanding game. Back in his defensive end. Förlåt om det är högt ljud i bakgrunden, jag ska fixa det. Filip, stäng av ljudet. Outstanding body contact. Oh, that's a big hit, Doc. On a night where things haven't been going very well. Där vi dingskottar. Gunnarsson. Blockerade. Vi förlorar som Ulvill i grunden med 3-0, 2 minuter kvar. Jag kommer nu inte gå och vända, men... Defensive zone win. Alltså det är det här jag menar, de har 3 eller 4 skott eller vad de har. Skjuter de inte utan de håller upp och går runt. Bra propp, bra propp där. Jag sa inte vem det var, men jag tror det var Jonsson. Ja. Bra, han stöter och så är det Bengtsson. Great job on a cut pass. Persson. Vi kommer inte att göra några mål. Skönt. Vi skickar den på Brunfield. Så. HV71's on the move up the boards. Wenström som kan spela pucken mot mål gör det också runt kassen. Och så åker Sun till skottet. Ja, om det ska bli någon slutspelsstream för den här säsongen så lär vi väl få kämpa lite här nu. Okej, vi får powerplay sista 23 sekunder här. Tror inte det kommer hjälpa om det. Tyvärr. Kanske att vi får in ett mål. HV71's minor penalty is for slashing. Sebastian Wallström puts one on. May not have been intentional, but he got it anyway. Berto! Prova av slutet! Den ligger på som håller tvivlet den pucken nu. Kommer att förlora den här matchen. Passing into open ice. Shoots it on. Vi förlorar med 3-0. Det är en tight match det här, men det är bra spelat på dem. Vi förlorar med 3-0. Grattis med Rockland och Man of the Match. 21 räddningar. Jag kan tycka att bara gjorde en morgon på slutet. Kunde vara ett mål. Det går över episoden. I alla fall så går vi in och simulerar hemma mot Örebro. Vi ser att vi har alltså 7 poäng. Sandrin är tillbaka från sin skada. Och då ska vi ligga in honom till jag. Carl, eller heter han? Carl Paulsson kanske. Jag vill faktiskt testa att köra lite ungdomar nu i kaosen. Och se om det kanske löser sig kvalitet på sig om han gör något till barn här matchen. Sjögren är det den som har gjort mål. Det är Widing och Spink. Nu har vi den andra perioden, ska vi se. Nu är det jättehögt ljud i bakgrunden och jag ursäkta, jag ska fixa det. Det ska inte vara så högt ljud i bakgrunden. Vi ska kolla, min brorsa kanske kan ha hörlurar. Ja, det blev bra, han fixar det. Vi leder med 4-2, blir till en 2-målsskytt. Och vi vinner den här matchen kanske. Yes, vi vinner med 4-2. Viktig 3 poäng. Hemma mot Örebro. Och nu ska vi spela 2 perioder. I denna nej. Aj. Som ni ser alltså Craig Shearer borta. Rätt länge.
Och jag tycker vi spelar med, ska vi testa Jods. Hur, jag vet inte hur man uttalar Jods. I alla fall, nu ska vi säga Luleå Hockeyförening. De har 7-1, så de har kollat emot på teket. Och det står 2-2 när vi jobbar in. Karl Pålsson ser vi, som jag sa, för att skotta. Elvenäs har gjort mål. Junioren har gjort mål förra på sidan också. Och även Britén. Så att nu möter vi Luleå borta. Det kommer bli jättenice den här matchen. Ja, det kommer bli jättenice. Luleå borta. Så jag spelar in denna video, så kanske jag spelar in en team. Men i alla fall, vi ska säga, nu kör vi 2-2 stående mot Luleå. Britén vinner den teckningen. Så återigen såg hon det. He cut that one off in the defensive end. Cody Curran. He's crushed. Oh, he's been looking for that hit all night. Fabricius, Carl Fabricius, håller i den. Lundqvist kan skjuta. Ja, de spelar ut under zon och så får vi en utvisning. Snälla, varför vi ut för? SM får vi oss ut för nu. Rutgers get a minor penalty for slashing. The period has begun and the power play. Erik Andersson. 1:46. They must retreat and start back again. Takes it in from the neutral zone. Gustafsson för Luleå skjuter. Crashed into him in open ice. Solid hit in the middle of the ice. Those are old fashioned hits. We don't see many of those anymore. Using the point, he's got it. Erik Andersson med det skottet med Rubin klarar. Ja, men det är boxplay och vi har täckning i deras zon. Det känns väl ändå rätt så bra, va? The face-off, the tie-up and a solid jump from the winger there. Spelar till Emanuelsson. Som passar till Jalvanti. Som spelar tillbaka till Gustafsson då. Steps in from the neutral zone. Det kan ha ingen sån. Och så är det kommande. Så spelar Oris skott i mål. Och så gör Luleå ett mål i powerplay. Det är en mål. Okej, nu kommer en duschen. Vill ni se en video? Jag vet inte vad jag säger. Filip, ska vi spela in en video där vi kör en NHL-match mot varandra? Okej, så direkt efter denna kommer jag ladda upp en NHL-match med en duschen. Chooses the corner. Okay, Philip Schillan. Schillan. Gustafsson looking to Salin. Och så Luleå håller i den. Shoots one. Puck ricochet off the screen. Great save. Larsson skjuter alltså. Fett hård för Luleå. Det är långt av den här matchen, så att det ska vara lugnt. Han håller i den pucken. Back and forth they go between the points. Gives it over to the point. Han håller. Ben Jarls framför målet med skottet som går över. Ristet. Jalvanti. Min brorsa läcker högt. Det ska inte vara. And it will be based on the defense arriving first. Einar Malusson, som the rookie's had a terrific game. He's had the puck on his stick numerous times. He's cashed a couple. You know we'd like to bang in one more for a hat trick. Over 8 minutes have been played. So this game has gone from being dead even to a leader. That puck hit him on the way to the net. Gains the zone. Swipes that. Luleå has forced another turnover in this very close game. And he steps in. And Luleå got it again. And they've got it again. And an enormous hit. Robin Kovac is trying to create space by throwing the body around. This is a way to change momentum and not pass it to Luleå. Didn't get any of it. Straying from the crease to make a play. Perfect pass, tape to tape. He's got it at center ice from right wing.
kommer väl någon förbi. Elvenen står. Cut that pass off at the slot. Nearly grazed the iron on that. When the puck sounds hard, Elvenes. You've missed the net. Scoring chance is handed away. Hittar inte något skott förrän Allen Bibic där och rutan upp där. Det gick ju sådär mot Edwin Manuelsson som kommer helt fri. Och ska han göra hattrick? Emanuelsson gör hattrick. Jag vet inte vad som händer där, men på något sätt så står han uppe vid våra blå och bara väntar och han får göra hattrick. Vi ligger under 4-2. Nej, utvisning. Nej, den här matchen mot Luleå vet jag inte om det gick så bra. Det här kan bli lite kortare. Gustafsson Jallvanti med slagskottet. Bengtsson håller i, spelar till Bertov. Spelar tillbaka, spelar mot Andersson som skjuter, men det blir en större bort. Han gjorde alltså hat-trick. Ska vi se till att han väljer att spela upp sig och göra det. Tre mål. Under denna matchutgången så vänder vi. Ska det bli Höglander som gör det första? Bra jobbat, fan. Vi ska vända detta. A little over 4 minutes remaining here in the second. At this point, some good offense, some strong defense. Six goals, it's 4-2. De gör en mål på det och så får Kjellin åka skridskor. Och så får han göra inte mål på det, vilket var bra för oss. Nils Höglanders klubba spelar på utslagen. Kjellin spelar till Harjumma under den där klockan. That line around through the corner points it turn it off quick though you're not going to hit that much harder than he did. Unfortunately, he just misses the net. Fabricius is just gliding slowly back to the bench dock after that big hit. Grabs that pass in the offensive zone. Kan vi göra mål denna på öden så är det bara ett mål uppe, så det här ska vi, det här kan vi vända. Här kan vi vända gott och väl. Säg vad ni tycker om det där med slutspelslagsfors. Han har med sig Bibic, han har också med sig. Ja, det hade han tydligen inte. Och då inte en av Emanuelsson som... I'm not so sure that's what the coach had designed when that power play went back out onto the ice. He was pretty happy earlier in the game, but that one there will make a coach go gray in a hurry. He wore that puck on a hard shot. And on this one, for a tryckare av Mattsson. Alltså det där EA måste fixa, det blir utvisning. De slår bort klubban, tar pucken. Det är liksom, det tycker jag borde vara utvisning. Rutgers are driving it from the wing. Important interception there. Men, ja, det är två mål upp i nästa period. Det här kan vi vända om vi vill. 16-12 i skott. Det här kan vi lätt vända. We go down to the benches. Here's Ray. Fabricius won't be able to get back into the game. He's out for the rest of the night. His injury will preclude him from playing today. Eller jag menar, det är kanske vi känner, det är om jag vill känna på den minnet att få det. Det är det. För oss så blir det en icing pass nu. Vart är det icing? Varför inte? Direkted up the wing to Selin.
point to point to point. Perfect connection right through center. Should do this. He's got it. A superb hit. A great hockey play there. Uses the stick to cut off the pass. Lee has forced another turnover in this very close game. And he dumps it in. Rutla's through the neutral zone, accelerate to the line. And it's all. You could almost count that one, but no. Luleas winging in at neutral ice. Nice pass right up the gut. Tripped up on the play, and there will be a penalty. No, not with that pass. Larsson och Lindqvist så spelar vi här ju spelar till mål som får skjuta och skapa den här räddningen och Lille kommer spela på på Ligger inte en match men Mattsson kan vi vinna den här räddningen har det varit riktigt nice bra jobbat där Arnelöv Luleas maneuvering in no man's land. Tryckare och så är det Emanuelsson som kommer på in för ett ögonblick. Mattsson där, ja. Got that pass off the boards. Shot. Great save in close. Not often you're all alone in front of the goaltender from this area of the ice. Great save. Vinner vi den här teckningen och sen så skjuter vi skottbällen och stannar över. Good job on the draw. Took that pass right up the wing. And the players collide in open ice. Got that pass near the blue line and now looks ahead. The power play unit has to recoil and try yet again. How are you? That puck came back to center ice, and so everything slows down for just a bit. Erik Andersson mot Bengtsson. Use that stick like a magic wand. Still time on this power play, but not much. Really good cut of the pass. Oh, yeah. Det är det Johan Harry som spelar till Rubinkovac, som spelar till Johan Harry, som spelar till Rubinkovac. Nej, men han har med sig Bengtsson, hela paketet ju. Jobb skjuter! Jobb! A punishing hit shuts that one down. Oh, so far we've been goalie to the bench, arms still in the air. Substitution made. The parade to the penalty box means a parade of special teams from the benches. A power play that can generate goals is special, and this one has been. Let's see if it continues. Let's it go. Save there. He's pinned. Out of all that, it's kicked further. Nice work with that stick, knocked it away. Säljer vi för sig på matchen när vi kom in borta. That puck came back to neutral ice and so things will have to regroup. Muscled right off. Big hits in open ice. Så vänder vi och så vänder vi och så vänder vi och så är det Bibic som spelar till. Aj, Arnelöv. Aj, och så är det Bibic som skjuter med vilken räddning. Under 9 minutes remaining in the period. At this point, some good offense, some strong defense. 6 goals, it's 4-2. Ah, we found it. Okay, they bomb me. He finished his check right in the middle of the ice. Picked up behind the net. Connolly, Emanuelsson, Connolly, Emanuelsson, Emanuelsson. And several times tonight he's been hit. Men Einar Emanuelsson har i alla fall gjort hat-trick. Back on his stick. Right near the line. They keep working hard on the boards. Skates it into the zone. Oh, broke it up. Took that pass. Breakaway. Great save at the edge of the crease. That was a tougher stop than it looked.
Höglund på den. Alltså, det är det jag menar. Det får inte bli någon mer passning. Fastnat på bladet och slog. Aj, så styr han in den. Elia Connolly svikar man. Ja, Connolly styr in 5-2 för Luleå. On a night that they have had the offense going. Third period of play. Lundqvist spelar till Larsen. In with it now. Shoots one right out of the textbook. Och han har ju en mål. Jag vill mål bara. Goes to the backhand. Och så snurrar han. Lulea var verkligen inte bra, vet du det? Och så kommer Sajen. Och så passar vi till målburen. Och så skjuter de. Kom igen nu, spela lite gentemot de sista 4-8. Takes a perfect pass, but that's what your wings are for. They give it to you right in the center. The fun team worth its name is going to let that go. Vad händer? Vad blir det? Så miljon. Det är liksom face off and a solid tie up and help arrive. Kompulsson. Kompulsson är 46 rated säkert. 17 år gammal. Bra talang. Skapar typ det bästa läget vi har. 73 poäng. Right on his stick from the left. Alltså, credit till Paul Carl eller Carl Paulsson. Now frustrating on that pass, it came back over the blue line and the coach. Carl Paulsson blir man of the match, ska jag lite säga. Han skapar ett läge. Right on his tape. Ska han göra mål? Ska han göra mål? Wonderful save with the glove. Mishandled thanks to the road. Carl Paulsson. Ah, han kommer upp och spela i första linjen. Tremendous hit. Oh, that one's gonna sting. You can't brace yourself like you're up against the boards. That rattles your body, top to Elvenes, Massey Bengtsson. Alla får hashtagga Carl Paulsson. Eller skriv en ny titel av bäst i den här episoden. Så säger vi det i nästa episode. Outstanding body contact. Jag nominerar 3 personer. Hej då, så ses vi nästa video. Hej då!